Veckans Sparpodd gästas av Frida Bratt och vi pratar börspsykologi. Hur ska man hantera nedgången här nu och inte minst då vad tror vi om ränteutvecklingen framåt? Detta och massa annat aktiesnack det tar vi och reda ut. Nu kör vi igång. Jag säger Hjärtligt välkomna till Sparpodden i vecka, och även välkommen Frida Bratt. Tack. Hur är läget? Jo, men det är Bra. Nu har jag fått min första kaffe. för dagen, så nu är dagen, Det ja. kanon. Det är tidigt tisdag morgon, här, fast ja. du, säga, du har ju varit uppe i ottan i vanlig ja. ordning. Ja, men precis. Man fråga hur tidigt går en sparekonom upp. Nej ja, men just idag så det tyckte jag inte var så farligt halv sex. Ah, okay. Ja. Men och då var det så morgon eller? <laughs> nej men eh, eh, nej men jag tycker att det är det är är själv. jag gillar att gå upp tidigt så att det är inga det är inga problem. Men nu var det också morgon TV ja. som jag skulle men det jag menar du brukar ju ja. vara med. I ja ja precis. Mycket jo jo ja, men exakt. Nej men det är väl ungefär den tid man går upp. Ah ja, ok. Ja. Mm. Men då är jag, jag går ju nästan upp där också. Jag vet sitter inte här och beklaga mig. Herregud. Nej, men... Jag får jag känslan annars att man behöver gå upp ganska tidigt. Men allt drar ju igång lite senare. Liksom, eh, det. Ändå. Men, men eh, Det är den tiden ungefär som jag brukar vara med, när jag är med i morgon-tv. Ah. Då man en liten inblick ah, i Frida ah. Bratt. Ja. Härligt. <laughs> Men du, det du pratar väldigt mycket om på tv det är ju ja. de här oroligheterna ja, som verkligen. pågår. Ja. Ränterusningar, bostadsmarknad som ska falla, börs som är lite sur. Mm. Elpriser som skenar. Elpriser. Ja. Ja. Det är... Ja, men det, är <laughs> det är lite deppigt. Ja. Men det är ändå ja, det är sommar det. på en gång, så man får väl glädja sig ja. åt det. absolut men... Nej, men det, det, det är verkligen så svårt att hålla humöret uppe, i ligan, för man ja. vet att det är så många som får det tufft nu. Ja. Det är verkligen så. Att det, det, är, det finns de vars bostad kommer att falla i värde så pass mycket att lånet är större än vad bostaden är värd. Ja. Jag. Jag det är ju supertufft. Alltså, det är verkligen en, en, ja, den är inte rolig. Den är inte rolig, och det är verkligen... Eh, eh, ja, det är ett skifte ja. som vi är i. Men, men... Bara som en parentes, bra att för det så att man kan börja förbereda sig i mm. god tid innan mm. men, men det där På det temat då, det är ju människor som har köpt bostad de senaste åren mm. äh, Kanske tyvärr har behövt använda alldeles för ja. mycket belåning mm. Där nu minsta prisnedgång gör mm. att lånet faktiskt är större mm. Vad tror du då, finns det risk att banker och liknande kommer att börja kräva mer amorteringar? Mm. Det är kanske för tidigt att se om, men det är klart Ja, det tror jag. Nej eh... Nej, det, vet, det vet vi inte. Alltså, det är jättesvårt att säga. Eh... Har, har man ett tillräckligt god, eh, gott kassaflöde, så är det ju inte omöjligt att, att hantera. det. Alltså, så här är det ju. Banken har ju testat att du kan betala en ränta på liksom, 6–7 ja. Det ska du ju kunna göra. Liksom. Så att för den sakens skull... Så att kunna betala sina räntor, det kommer ju många kunna göra. Ja. Eh, och jag menar, du har ju inte gått med en förlust förrän du måste sälja. Det, Nej. Mesta, trots allt ändå. Ja. det kan man trösta sig med aktier också. Ja, eh, så, så kan man tänka när det gäller aktier. Så än har det ju inte hänt. Liksom. Nej. Eh, och, eh, det som kommer att hända och det som vi redan ser är ju att man inte kommer att ha råd med väldigt mycket andra saker som man inte kommer ha, som, som man har haft råd ja. och Det menar det, det har vi ju sett nu på vinstvarningar och, och så från ja, e, e Precis, Det är ju liksom avmattande konsumtion man hänvisar till. Eh, och Vi ser i olika ja, men, mätningar och index också att det, det börjar ju redan bli så att man håller i pengarna mycket ja. mer. Och Det finns ju den här gamla sägen att eh, svensk liksom in i det sista prioriterar sitt bolån. att den är väldigt liksom mm. starkt. Man betalar ner sina skulder och man ser till att betala sina mm. räntor. Exakt. Så det, blir det, man... ja. så. det blir på bekostnad av allting. annat. Precis ja. så. Det blir på bekostnad av annat. Men det, det skapar en oro när det är så att eh, det finns massa låntagare där ute som. Ja. Ja, det, det har inte varit så lätt att ta sig in på bostadsmarknaden. Och då har man kanske varit glad att man har fått ett lån och man har varit tvungen att belåna sig fullt då, upp till 85 procent. Det, det var ju väldigt nyligen man kom med ett förslag om att man skulle få belåna sig ännu mer. Jag, jag tänkte precis på ja. den tanken. Det där galenskaperna har man väl lagt ner nu? Hoppas jag. Nej, men, ja, det, det ligger ju väldigt, väldigt, väldigt fel ja. i tiden att föreslå att så, det som heter startlån. Det ligger ju liksom inte alls rätt i tiden. Man gjorde det ju för att ja, men vi måste göra någonting, vad ska vi göra då? Folk står utanför bostadsmarknaden. Men eh, eh, nej, det ligger ju fel i tiden ja. just nu. Så, så är det ju. Och nu kanske det är så att, alltså, om man ska säga någonting positivt då, jag blev ombedd av en tidning att så här, finns det något bra i det här? Kan man hitta ja. några ljuspunkter? <laughs> ja. nej, men då tänker jag väl kanske då att de som inte har kunnat komma in på bostadsmarknaden kan ju få det lite lättare ja. när vi ser den här vändningen. Men det är inte så stort tröst för alla som alltså, redan är inne. Då. Nej. En annan jättestor ljusglimt... Man ser ju inte det så nu, men aktier är ju lite billigare. Ja, så Det är så ju samma mekanism där också. Ja, den som spara långsiktigt ja. gör nog väldigt fina köp just ja, nu. Så, så de, de som köpte här nu på toppen ja. liksom, och var ganska nya och hade stora förväntningar på hög avkastning... Och, alltså det är de som behöver vara ja. oroliga. Men då har man lite, lite kassa och kan vara långsiktig och så där. Då är det ju ett bra läge nu. Ja. Jag menar, du gör ju inga bra affärer när det står på topp. Liksom. Nej. Oftast inte. Nej, och det blir många varsom. Ja. om. Nu är vi ner då 20 ungefär. Mm. Och de här lägena som uppstår nu de kommer ju vara fantastiska men det är först kanske om ett i bästa fall halvår, i värsta fall två år. Ja, i värsta fall. Alltså, vi vet ju inte, Nej, vet hur, länge inte. Det här, hur, hur länge det här läget på räntemarknaden... Framför allt. ja. alltså, Tina, TINA har ju dött. Ja, Alternativen mm. börjar nu dyka upp. Ja, det är ju så. och så länge de gör det ja, men ja. då kommer ju kapital flyttas från aktiemarknaden till räntemarknaden ja. för att man får en avkastning till eh, lägre risk där också. Då. Just det. Men sen tänkte jag på en annan sak också, att det är så att börsen har gått ner så kraftigt. Alltså, vi har ju också mer... Vi är ju mer exponerade mot tillväxt och tech ja. nu. Och Det är den typen av bolag som mår allra sämst i det här. Alltså Vi är mer tiltade mot den typen av bolag i vår exponering. Alltså indexen innehåller en större sån andel bolag för att ja, vi, har ja, det, ja. utveckling vi har haft den utvecklingen vi har haft i de här sektorerna. Så att Det gör ju också sitt. att Det är ju liksom en större tyngd mot den typen av bolag som mår som allra sämst. Ja. Vilket gör ett index så att index drar ner. Det är ju framförallt påtagligt i USA. Där det verkligen. Ja. Har blivit. Absolut, det är, det är ju absolut så. Det kanske är framförallt det gäller. Men även i Sverige har vi ja. ändå fått lite mer, att det är lite mer. Det är inte bara bank och verkstad i Sverige. Även om vi säger det ofta, liksom, att det är Nej. bank och tungt så har vi ju ändå stora bolag här också. Som... Ja, och det, och det märker man ju om man om man kollar OMXS30, vilket inte är lika Nej. tungt mot tech som ett, say, ett SP500 mm. Eller någonting mm. sånt. Mm. Där har inte det inte tappats lika Nej, mycket. Precis, den är ju, den, det, det smala indexet mm. är ner 15 kanske mm. eller Och det är ju för att det, där är det, har vi ju verk, alla verkstadsbolag och bankerna. Och så där. Ja, så att, ja. eh, Men kollar man så så. midcap-listan, eller midcap-index mm. så är ju den mm. nästan som tyngst. Ja. För det är där många av de här nya techbolagen på börsen har bubblat upp. är intressant också, om man haft en vanlig Sverigefond i sitt fondsparande så har ju de gått väldigt olika beroende på vilket index de följer. också det är sant, mm. och det ger ju en liten påminnelse. Mm. här nu. Ja, för I goda tider, bara någonting stiger, så är man rätt nöjd. Mm. Och Man kollar inte så mycket på avgifter. eller vad man får. Men det är ju här ju nu då när tidsvattnet har runnit bort så ja. man märker att det är skillnad på är skillnad. index och index. Verkligen. och det, det påminner man ju ofta om. att Titta vilket index som din fond följer, ja. om det är en indexfond. Men eh, som sagt det är verkligen så. när det har varit en period av att man har kastat pengar på vad som helst och allt har stigit ändå, så det, eh, då, då är det inte det där. Noga det där. Nu kommer det ju säkert komma, tror jag apropå om vi blickar framåt, så så kommer det ju säkert vara så, tänker jag att vi fortsatt kommer att få det här lite mer... Man brukar säga... liksom Stockpickingläge. Liksom. Ja. Det låter så himla klyschigt, tycker jag. <laughs> för man säger alltid det och Alla aktiva fondförvaltare säger alltid att det är det. Varför säger de det? Ja, för att de själva är stockpickers. <laughs> de själva är stockpickers. <laughs> ja. Men jag tror verkligen att det kan vara så att vi kan få lite mer eh, fragmenterad aktiemarknad. Det, det, det tror jag också. Mm. Att, eh, om man nu bara har ett månadssparande i fonder... att även där, alltså mm. Olika fonder har olika jämförelseindex. Ja har varit olika alltså Fastighetsfonder det kan skilja sig 10-15 ja. i hur mycket de har gått ner. Mm. Olika. Småbolagsfonder även där. Några har presterat bättre än andra. Mm. Uh, och Har man nu en aktieportfölj då, så även där märker vi att det är rätt stor skillnad mm. på mm. nedgången. här och var. Mm. Ja, men Men det är det verkligen. Så, men, men en fråga som jag ibland ställer mig lite så här nu då, är ju vilken typ av strategi man ska ha. om man ska ändra lite för ett sätt, om man nu då eh, vill bli lite mer diversifierad... en fördel med det där är ju att du kanske kan snubbla över lite mer återhämtning. Mm. Eh, den som har varit diversifierad har ju märkt att ah, det hjälpte inte så mycket. för allting föll mm. nu. Ja, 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 visst. Ja, men så har det varit nu. Ja. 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 Men när återhämtningen mm. kommer... sen, Det kommer att ta olika lång tid på mm. i olika sektorer. Mm. Så då, menar, då kanske man ska lägga sig i det här lite bredare. Kanske lite bredare. Ja, ja, Kanske ja. lite bredare än vad man har varit ja, historiskt. Ja. Bara för att så här, se till att säkra upp att man är lite exponerad. Bara med när det, när det händer. Någon gång kommer ju, tror ju vi, att den här, det kommer ju vända någon gång. Ja, ja. Men sen är det ju och det där som är så svårt, helt enkelt. Det är ju verkligen, ni har pratat mycket börspsykologi i den här podden, ja. vet jag. Och det är ju skitsvårt. Alltså det är lättare sagt än gjort att vara den här som går mot strömmen. Att vara den som inte får panik när, när det faller. Att försöka ta de här, göra de här köpen fast det känns bara jättesvårt att se ja. <laughs> liksom ett annat läge nu än vad det är. Så att, eh, eh. Jag tror att det, det är väl kanske nu... Det, de affärer, alltså det, här låter ju, det här låter ju lite jobbigt kanske att höra men det kanske är de affärer man gör nu som får ganska stor betydelse ja. för hur det kommer att gå för ens totala avkastning längre fram. Oh ja, oh ja. Ja. Och Det finns alla anledningar nu att eh, börja klura lite. Bara ta en sån här strategi som utdelning. typ ingen som pratar om det längre. Uh, Tråkigt. Synd. Det är Jättesynd. Ja. Men det är, nu det, läge. Alltså mm. det är nu direktavkastningarna börjar bli ganska attraktiva. Sen kanske man ska vara lite försiktig i preferensaktier och deaktier och sånt där som var hett mm, mm, när mm, utdelningsstrategierna var rätt eh, liksom populära. <gör> uh, men egentligen sen covid så har ju allting som heter tillväxt och tech varit det som ja. har varit inne. Mm. Uh, nu börjar det vara lite ute. Snart kommer någonting nytt vara inne. Kanske att det kan vara lite utdelningsaktier. Ja. Och Jag menar inte att utdelningsaktier är tråkiga, jag menar att det är tråkigt. Det borde man verkligen göra, för att det här är ju som en liten krockkudde. Ändå. Ja. Eh, och det här lirar ju med det här att börsen nu verkligen sen ganska lång tid tillbaka premierar stabilitet och, och vinst här och nu och, och, och sådär. Och Då ligger ju utdelningsaktier helt rätt. Ja. Tiden. Sen tror jag en annan sektor också, som kanske skulle kunna vara den som gynnas lite grann i det här. Eh, vi ska komma tillbaka till utdelningsaktier, men, men eh, förnyelsebara, ja, förnyelsebar det. energi ja. skulle ju kunna få en liten, liten ja. revival i det här också. För att är det nånting som, eh, som regeringar kommer att lägga pengar på nu så är det ju alltså, oberoendet av rysk gas och olja. Ja. Och, sådär. och även där, likt tech, så har ju förnyelsebara aktier tagit ganska mycket stryk. Ja. Så det, det är klart, där finns det också en revival. Jag tror att Där ska man vara lite selektiv och fundera på vart är var riktiga kassaflöden och vad ja, är, precis det jag skulle komma är en till. förhoppning? Mm. För där är det ganska svårt att navigera. Så ja. det finns ju ganska, sektorn är ju till sin natur, består ju mycket av förhoppningsbolag. Ja. Eh, för att, men det, kan, det är ju företag som har utvecklat produkter som kanske inte ens finns på Nej. marknaden än och man vet inte om de blir standard eller sådär. Så, där. så att det är ju tillväxtbolag till stor del. Ja. Kanske passar bra för en fondförvaltare om man själv tycker att det är ja. rätt svårt att navigera ja. i den här sektorn. Ja. Skulle kunna vara. Eller, en, en, när jag själv har kikat lite på dem... Det, man, det jag i alla fall lockas av det är ju de här som har mycket liksom service. Alltså att Alltså De mm. har installerat installera solceller, installerar ja, mm. energiförsörjningen mm. och sen har väldigt mycket service. Där, mm. där kan man ju, det är ju en modell som vi vet funkar i alla andra ja. sektorer och branscher. Ja. Absolut. Ja, så Får man exponering mot den förnyelsebara energin men det är nog förmodligen en affärsmodell mm. som mm. är ganska... Som är etablerad och ja. som... Ja, ja, men precis. Helt rätt så, så man kan ju hitta den typen mm. av, av bolag, men då få den här exponeringen mot mm. förnyelsebor. Mm. Exakt. Ba, bara som ett tips. Precis. Och det var en avstickare från... Det var lite, lite sidospår. Ja, lite sidospår. Men det, det får det vara i en ja, podd. <laughs> men utdelningsaktier. Mm. Äh, jag vet inte vad jag, vad jag ville ha sagt så mycket mer, men mer än att det bara... Nu är det direktavkastningar som är lite mm. högre, mm. Eh, bara för att det har gått ner- Precis. Det blir ju så att utdelningen blir större i förhållande till aktiens pris när kursen faller. Ja. Sen är det ju klart så att en del bolag kommer att få det tufft att dela ut nästa år alltså när lönsamheten viker konjunkturen blir lite svagare. Så Det kanske är en del bolag som inte kan höja som har annars höjt eller till och med i värsta fall och i behöver sänka utdelningen. Men Då är det bra att titta på historiken. kanske ja. kring de här. de alltså, Hur har man agerat tidigare? Då, ja. under åren? Och det är väl därför man gillar de här då, som, som har en bra utdelningshistorik. Ja. Också. Och nu kan det ju vara värt att kika hela vägen tillbaka till finanskrisen. Mm. Alltså, hur mm. tog man sig igenom den här konjunktursvackan? Säg inte att det ska bli en finanskris den här gången. Nej. Men det här är allt, allt annat lika. En lite mer systematisk, liksom, långt dragen nedgång än sig covid. Som... Ja, det här är ju en helt annan typ ja. av, av nedgång, verkligen. Så att Det här är, det är ett skifte i, liksom, i investeringsvärlden som vi har känt den under några ja. år. Det vill säga, vi har stigande räntor. Det är ju egentligen det ja. som är det stora skiftet. Och de räntorna kommer ju att vara lite lätt stigande över mm. en längre period. Mm. Så kanske de pikar lite här ett tag. Ja, precis. De är igen. lite så här framtunga. Man ju ja. ganska mycket nu då. Liksom, eh, på kort sikt. Och Sen kanske det inte blir så där väldigt Nej. Höga räntor ur ett historiskt perspektiv Men att det är just den här rörelsen uppåt Som ju blir väldigt eh, Jobbig för marknaden ja. På tal om börskrascher Jag gjorde faktiskt eh, här bara i veckan eh, Satt och kikade lite på Historiska börskrascher, mm. se om man kan lära sig någonting just det. Det, är, det är ju naivt att tro Att man ska lista ut hur lång den här nedgången kommer att vara Givet hur det har varit historiskt Men du men... gjorde det ändå. Jag gjorde det ändå <laughs> Bara för skoj skull. jag gillar att och, ja. Ratta runt i datan Men eh, man kan ändå lära sig någonting, tror någonting, jag, av att studera historien. Framför allt att Framförallt Man kan komma till insikten att det finns lite olika typer av humör på börsen. Eh, om, om man liksom, då många sparare minst tillbaka covidkraschen, för den är så nära. i minnet. Den var ju vad vi kallar liksom en panikartad krasch. Det gick väldigt snabbt ner. Eh, alla blev liksom eh, häpna och Sen så studsade det upp ganska kraftigt. Precis. Och det, det som skiljer den också mot andra... inspel Det var inget problem med den finansiella stabiliteten. Alltså Jämfört med finanskrisen Det fanns liksom inget syst, eh, systemfel liksom, eh, som orsakade det. Det var liksom bara en impuls helt utifrån ja. covid. Sen klart, man underhöll tanken av att så här, åh, folk måste sitta hemma. eller Vi kanske dör som flugor, och, och det kan ju liksom hämma konjunkturen. Men det är ju det här som är en, en panik. Ja. Det hände ju inte Nej. i den utsträckningen. Nej. Ja, och inte så förvånande har vi haft såna här panikkrascher förut. Mm. Den som är nästan närmast, liksom identisk var svarta måndagen 87. Mm. Då var det liknande. Eh, under där oktober föll börsen kraftigt, mm. närmare 40 procent under en så här, 30 dagars period. och sen så studsade det tillbaka. Ja. Det var även under... Eh, Asien-Ryssland-kraschen 98. Det var även då det här Long Term Capital Management den prestigefonden gick i putten. Mm. Och Det blev liksom panikartat. Föll 40 under en så där en, två månader. Sen studsade det tillbaka, och så fick mm. vi ju det här sista rallyt 99. Innan det brakade igen. Ja, mm. och då blev det ju lite mer än långvarig- mm. Ja, alltså det här är ju så här impulskrascher som har varat ungefär 1-2 månader mm. och sen följts av ganska kraftiga studs. Ja. Sen har vi de här långdragna, där då kanske it-bubblan är den tydligaste. Mm. Den varade, i börsdagar mått 750 dagar. Från topp 2000 till botten 2003. Mm. Så då kunde man ju räkna ut här att 750 börsdagar är ungefär tre kalenderår. Mm. Ja. Det är en ganska långt mm, det det. utdragen nedgång. Mm. Jobbigt. Jobbigt, <laughs> ja. e, milt sagt. Ja. Sen ska man även ha att med sig att I alla såna här nedgångar så kommer det liksom reboundsperioder. Så att Det har ju varit perioder där börsen har studsat 20 upp innan den sen fortsätter falla ner ännu djupare. Och sen studsat lite, och sen djupare. Så det är som vi kallar björnmarknadsrally, ja. som vi har pratat lite grann om. Nu. Att det är, man är liksom i en nedgångsfas. På ja, något sätt. Ja. Eller dead cat bouncing. Ja, just det dead cat bouncing, den, den är lite obehaglig. Ja, det känns lite eh, <laughs> Ja Det är lite, lite mer rimligt med ja. ett eh, bear market rally. Ja. Mm. Sen hade vi finanskrisen. Den varade ungefär 550 dagar. Eh, och, nej, vänta nu. 350 var finanskrisen 2007 mm. och fastighetskraschen på 90-talet. 550 dagar. Mm. Så det här är ju alltså lite mer systemaktigt. Ja. Fram framförallt av fastighetskraschen på 90-talet och finanskrisen 2008. Mm. Mm. Där var det ju liksom i ekonomin problem ja. som sen... Mm. Eh, Börsen tog ut på ett eller annat sätt. Precis. Man brukar annars jämföra det läget vi är i nu lite grann med 70-talet och mm. eh, eh, oljekrisen ja. där. Just för att vi har de här stigande energipriserna så finns det vissa likheter och då hade vi också en hög inflation mm. precis ja. som nu. Så att man, det finns liksom likheter om ja, man tittar i ett bredare perspektiv, då, inte bara på börsrörelsen. Men kan du se någonting där? det eh... eh, det var det jag tänkte säga. Nu har vi pratat om extremerna här, alltså mm. de absolut längsta eller de absolut kortaste. Sen finns det ganska många börsnedgångar däremellan. Mm. Eh, vi är ju inne nu i ungefär åt, eller 100 dagar av börsnedgång. Vi hade eh, skuldkrisen 2011. Den minns man inte kanske lika väl, för att den var inte så påtaglig. Men, men det var ju då vi började prata om de här länderna ja. Spanien, Portugal, Italien, Grekland. Grekland. och Alla följde vad som hände i parlamentet i Grekland. Ja. Satt man vid skärmen. Ja, Senare ja. stängde ner hela ja, banksystemet. Det. Mm. gick inte att ta ut pengar, mer än 100 spänn om dagen. Eller något sånt ja. här. Och det här var ju efter att man hade stimulerat ekonomin efter finanskrisen 2007-2008. Mm. Så märkte man ju att det här sydeuropeiska och det är ju liksom inte riktigt utrett än. Nej, det är det ju inte. Nej, det ligger ju där. Eh, och det ligger liksom att oroa lite grann i såna här sämre tider, nu. när vi har liksom stigande räntelägen. Och, ja, hur blir det egentligen? Liksom Sydeuropeiska banker... Och Det är fortfarande att det finns ju där. Liksom, och är inte, det är inte över, utan man har ju haft den här medicinen också då, då i form av väldigt... Låga räntor också. Ja, Och stimulanser. Och stimulanser. Och det är egentligen en ytterligare krasch vi hade 2016, eh, 2015, 2016. Mm. Det var ju ingen, man, man minns det riktigt som en krasch, men, men ur ett börsperspektiv så var ju börsen ner. I alla fall 20%. Var det Kina som låg och lurade uh, ja, lite? Kina, då, Kina fick ju den här... De stängde börsen första dagarna 2016. Mm. Minns jag. minns mm. mm. Men det var ju redan 2015 som det var lite så där oroligheter. Räntan ja. började stiga. Ja, i marknaden. Precis, precis. Uh, jag tror att vi Även då började gå upp och dansa kring den här 3 %-nivån mm. på tioåringen. Mm. Mm. Och så var börsen ner. Lite likt också det vi upplever här nu, då med, mm. med marknadsräntan som stiger. Det yeah. alltså fanns inte så mycket inflation att prata om. Förvisso då, men... Nej. men det här är ju nedgångar som har varat typ 100-200 dagar och sen har det börjat liksom återhämta sig. Yeah. Än en gång. Vi har ingen aning om vart den här nedgången ska ta vägen. Ja, men man gör nog rätt i alla fall att förstå att det, det kan liksom, beroende på omvärldsfaktorer mm. Börser kan agera lite annorlunda. Det kan finnas lite mer systematiska, det kan finnas lite mer panikartade eller så kan det finnas mer den här blipp i kurvan, som säger 2011, 2015. Men precis. Och det jag tänker är, om man då kan titta så där... Vad är det som har orsakat det här eh, humöret vi har nu? och, och Kan man hitta likheter? Och då, som sagt, då är det närmast i hands, det som ja. hände på 70-talet. Ja. Och vad återhämtade sig först då- när det började vända upp sen igen? Alltså man kanske kan dra sådana lärdomar också. Ja. Det kanske man borde titta lite mer på. Det borde man nog göra, mm. det har inte jag har inte mm. gjort. Nej, det, hem... ha, det har inte jag heller gjort. Det Hemläxa blir för alla ja. lyssnare över sommaren. Precis, kan höra av er sen. Ja, säg vilka som kommer att bli vinnarna. <laughs> Exakt. Nej, men det, det är ju klart ser ju världen ja. och börsen och allting- väldigt annorlunda ut nu då. Ja. Men, men ändå, det, man kan faktiskt lära av ja, historien. Ja. Det kan vara en pusselbit i alla fall. Det kan vara en av många- Sen är det nog, eh, Det är ju naivt att tro att det kommer att vara exakt likadant. Ja, ja, ja självklart. Men, men det, det, det är just intressant att se likheter. Jag tittade också på det här. Det här var ju ett, några månader sen, när jag hade någon sån här... Eh, någon, jag såg någon genomgång. från Det kan ha varit Deutsche Bank som hade mm. gjort en genomgång. också. Eh, liksom historiska börskrascher. Eh, och då eh, var väl slutsatsen någonting att i genomsnitt så varar det inte en börskrasch så väldigt länge. Nej. Om det inte är så att den beror på att någonting i ekonomin är typ väldigt dåligt. Ja. Alltså att det är en underliggande eh, lågkonjunktur eh, eller att det är kraftigt stigande inflation. Och Då tänkte man att Aj då. det var ju inte Så Så det var först lite tröst. Man var skönt. Historien säger att det här kommer inte vara så länge. Och Sen var det liksom det här lilla tillägget. Då. Att eh, ja, Titta vad som hände på 70-talet. Liksom, då, var, då var den här nedgången ganska lång. Men som du säger, den kanske var mer liksom utdragen och inte den här panikartade. Utan Det var liksom under en ganska lång tid ja. eh, en nedgång som tog... Ett tag att ja. komma igen ifrån. Med all sån här datastatistik, och statistik, det går alltid att hitta den som matchar en egen tanke. Jag mm. såg också mycket såna där eh, data på att när ett väl krigsutbrott sker, det brukar vara börsbotten och sen så brukar det ja. Ja, men precis. Nu mm. blev det inte riktigt så den här gången. Nej. Nej. Ja, så att Nej, exakt. Verkligheten blir alltid annorlunda än vad man förväntar sig. Ja. Eh, men oavsett, jag, jag tycker ändå att det kan vara en av många pusselbitar. Sen är man ju lite, så här, man är lite sugen på att försöka leta efter tecken på börsbotten. Mm. Alltså när mm. det ska mm. börja vända och så vidare. Mm. Och det är klart, ju mer så här, urblåsning det blir... Mm. Eh, nu är det total kryptovinter. Mm. Eh, den har varit en bra riskaptitstermometer. Mm. Mm. Och det här att den står sig bättre då i inflationstider det, det kommer ju på skam. Ja. Den här gången, men det beror ju också på att vi har den här kan man säga mellan aktiemarknaden och krypto. Alltså att vi, dels har de ju gift sig lite mer med varandra för att det är liksom, kryptobolag noterade på börsen och på börsen finns det eh, instrument som har krypto som underliggande. Alltså det finns verkligen, ja. eh, de är sammanlänkade, men sen också att sen för kryptomarknaden så krävs det att det finns en riskaptit. Ja. Det är samma för aktiemarknaden, så att de tenderar ju verkligen att röra sig. Ja. Det här vi pratar om sällanköpsvaror som mm. eh, nu tar stryk... Man kan ju argumentera för att köpa lite aktier och köpa lite krypto. Typ också är en sällanköpsvara ja, ja, för en del. Mm. Mm. Och Det behöver man dra in på nu när det blir lite oroligare tider. Mm. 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 Ja, men visst. Eh, sen, man kommer aldrig lyckas träffa den där botten. Men, Nej, det är ju svårt. Och det, det, precis. Man, man kan fiska lite här nere. Man kan titta efter klassiska tecken. Och Då tänker jag att ett sånt är väl eh, Alltså det är i alla fall ett tecken på att marknaden slutar ha panik. Ja. Och det är ju liksom de här otroligt stora rörelserna. När de börjar avta lite, när vi inte får de här väldigt kraftiga rörelserna ja, intradagsrörelser, ja, men då kanske det är ett tecken, tecken på att det börjar stabiliseras och kanske att man är på väg att börja byta fil lite grann, ja. eller byta riktning. åtminstone ja. Så Det är ju en sån sak man kan kolla efter. Lite grann. Hur rör sig börsen? Hur kraftiga är rörelserna? Ja. För det Just nu i alla fall upplevs som att det är lite mindre sånt än vad det var mm. say, i april. Mm. Men, ja. men... Det är lurigt. För jag menar, det skulle också ändå kunna fortsätta. Ja. såklart. Det, det är ja. lurigt. Det är men en sån... men den, den är bra att ha med sig, mm. lite, den här volatiliteten mm. i marknaden. På mm. mm. något sätt så känns det som att börsen kan liksom hålla en tanke i huvudet. samtidigt. Ja, så är det. Och just nu är det bara ränteoron. Centralbanker. Centralbanker. Vad Centralbanker? gör de? Har inflationen, ja. vad kommer den in på och vad ska centralbankerna göra? det det är verkligen, det är bara det. Och det, pratade vi om en del... Alltså när kriget bröt ut då var det bara fokus på kriget. Då var det lite som att man släppte den ränteoron, men den låg ju där liksom och, tuggade och oroade hela tiden. Så att när vi la den här geopolitiska oron åt sidan så blev det liksom full fokus igen då på stigande räntor. Ja. Man längtar till den dagen börsen fokuserar på lite mer tillväxt och ambitioner. Och... Ja, verkligen. Det är inte alls så nu. Utan Nu är det väl så där, nästa inflationssiffra. Har vi nått har inflationen peakat? Peak inflation, det är det man vill se nu. Nu verkar det inte så, och det verkar också som att marknaden... Man har liksom lagt det här åt sidan. Det här med Mjuklandning pratar man om länge. Ja. Kan Fed höja räntan utan att det blir liksom recession och konjunkturnedgång? Och det är ingen som tror på det längre. Utan nu är det ju så där, det kommer hända. Och Då är frågan så här. hur mycket kommer det ta av vinster? Ja. bolagsvinster. Och Har det justerats ner tillräckligt mycket? Liksom förväntningarna på de vinsterna? Alltså det, det, det blir såna frågor man får ställa sig, för nu är vi liksom i ett nytt läge. lite grann. Och grann. Sen blir frågan också så här, har börsen tagit ut för lite eller för mycket ja. av det där som kanske kommer. Då. Förmodligen för mycket. Men, eh, det brukar ju vara så, det är väl det med flockbeteende igen. Alltså man tenderar ju att bli liksom ja. för pessimistisk i ja. ett pessimistiskt läge. eller ett, så... På samma sätt som man tenderar att vara för optimistisk när börsen stiger ungefär och kanske yep. råkar ta lite mer risk. än vad man kanske yep. Nej, men det, det är någonting slående det här med att saker tar lite längre tid. Alltså det här Alltså Peak inflation Det trodde många skulle ske redan i maj. Mm. Sker det inte det. Och så alltså Nu i juni mm. skedde inte det heller. Nej. Någon gång når vi peak inflation. Men det är förmodligen inte när alla tror det. Utan det är ofta lite senare. Ja, men precis. Eller så är det bara om Fed... För det, var, det, var ju väldigt, det är ju väldigt tydligt att nu, nu, nu ska skiten ner, ja. inflationen. Ja. <laughs> det får kosta, ja. ungefär. Ja, en så, så, istället. Ju, precis. Och Jerome Powell sa ju också att ja, men det här det kommer ske på bekostnad av arbetsmarknaden. Ja. Alltså, eh, ja. Och det är ju väldigt stark arbetsmarknad. Det är ju så både i USA och ja. i Sverige, att där kanske man... Eh, ja, Förstå mig rätt nu då, lite cyniskt, men att där finns det lite att ta av. Ja. Om man ska man säga. För det ser väldigt ta. bra ut och man måste ta av det liksom ja. för att få ner inflationen. Så att Det är ju tydligt att ja. det här har man bestämt sig för att göra och det är väl ett sätt att behålla trovärdigheten på något sätt också. Att Det här kan vi fixa. Ja. Och På tal om centralbanker, vi har ju fått, i, om det var den här veckan eller slutet förra veckan, vi fick ju reda på att vi får en ny centralbankschef. Ja, i Sverige. precis. Erik Thedéen från Finansinspektionen. Ja. Mm. Det blir lite intressant. Han har ju jobbat med finanspolitik. Nej, men finansiell stabilitet. Finansiell i alla fall. stabilitet. Och, och Väldigt mycket fokus på skuldsättning ja. och stabilitetsrisker. Och så där. så att Det får en ju spontant att tänka så att oh, det låter hökigt. Ja. Ja. <laughs> Som att han blir en hök då. Men å andra sidan har jag funderat lite på det, här och tänkt att, ja, men fast det har ju att det varit hans uppdrag. Ja som generaldirektör för Finansinspektionen att ha det fokuset. Att Finansinspektionen har ju ansvar för den finansiella stabiliteten. Man tog ju över det liksom från eh, Riksbanken så att Ingves helt kunde fokusera på att ha minusränta och norränta. <laughs> ja. ehm, så vi får väl se ja. vad han blir för, för, eh, centralbankschef. För, för centralbankschef. Det blir intressant att, att tänka sig vad, vad Stefan Ingves eftermäle grann. Ja, alltså... det är ju ett eh... Det har hänt så otroligt mycket så fort. man tänker att Han har suttit där i 16 år. fram till årsskiftet. Det är långt. Det är jättelång tid. Länge, alltså. och Sen har det bara varit liksom dalande ränta hela tiden, mm. och sen nu bara på ett år. Mm. Ja. Det, ja, men det, det, blir ju, det framstår ju lite grann då som att ja, men vi hade ju då minusränta i mm. högkonjunktur. Ja, lite för länge, kanske. lite för länge kanske om man ser det i backspegeln. Och sen så kan man ju ha åsikter ändå om kommunikationen ibland. Att liksom hur, hur förutseende... Alla andra insåg, att un ungefär, alla andra marknadsaktörer kände sig som, insåg att inflationen inte bara var tillfällig. Nej. Kändes som att Riksbanken var liksom sist med att inse det. Det är lätt att sitta här och kommentera, men jag menar bara att det var väldigt många marknadsaktörer som sa det. här mm. Och Riksbanken höll fast vid väldigt länge att nej men det här kommer att gå över. Vi ska inte höja räntan förrän 2024. Vilket är liksom lite problematiskt när vi ändå har så många hushåll i Sverige som är helt beroende av vad som händer. på Det här området. Och, och att det, var liksom, det var kanske sent som i början på februari mm. man fortfarande stod mm. fast vid det. där. Absolut. Det var då man, gav, man kom med sitt eh, räntebesked. Det var ja. i februari, och då höll man fast vid det. Så att det, är ju... det är lite problematiskt ja. tycker jag när, när det sker såna skiften. Och det, finns, det fanns det blir som en chock för hushållen. Man hinner liksom inte förbereda sig. Det vore en intressant liksom intern utvärdering, den här igelkotten som de har haft. Ja. konstanta kommunikationer av att vi höjer inom mm. två år. Mm. Så bara, har man inte gjort det. Som har inte gjort det har liksom ja. aldrig skett. Nej. Riktigt. Nej. Och då kan man ju säga så man kan ha ett resonemang. Ja, men, eh, inflationen kom inte upp och det berodde på alla möjliga saker som inte gick att påverka, typ ja. globalisering och andra saker som gjorde att priserna Sjunk, hölls tillbaka, liksom ökad konkurrens, digitalisering. Alltså sådana saker som ligger i den ekonomiska utvecklingen som gör att man inte får upp inflationen. Ja. Men om det, är det då rätt att ha minusränta? Om man då ändå inte kan, det, det är verkligen... Den är lite speciell. klurig. Ja. Den är ju klurig och jag är inte, tack och lov... <laughs> Nån som ska ta beslut om det. men... men eh, eh, jag, jag har respekt för att det är en jättestor, jag har jobb också och, jättestor respekt och att man är så utsatt alltså för ja. åsikter. Eh, Verkligen. Men jag tror att man är införstådd i den. Eh, det känns som att Erik Thedéen är fullt införstådd i... Ja. Komplexiteten i, i den. Liksom... Han, han, han är väldigt kompetent. och, ja. och sådär. så att det, det, det känns som Lite från måste jag säga att det inte blev någon inifrån ja, direktionen? Var det direktionen. Mm. Mm. Men eh, vad vet jag? Det var säkert många som ville. Ja, mm. men eh, Oavsett... Alltså, ja, mycket kan sägas om Ingves, men, men det var lite väl länge på posten. Det, det 16 år man... är länge, det ja. är det ju. Ja. Om det Sätt. blir nu då 16 eller 17 år? eller vad blir det. Nu ja. bli. alltså, det är... Jag vet inte om det är bra på någon post, kanske. Egentligen. Nej, jag tänker äh. att det är lite, bra med lite förnyelse. Mm. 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 Kontinuitet. Mm. Eller kontinuitet också, men en viss förnyelse efter mm. ett tag. Mm. Mm. Yeah. Uh, vi får väl se. Avslutningsvis, här bara, jag vet att du gjorde lite schysst statistik på hur dåligt svenska börsen oh. har gått i år. Ska vi vara så deppiga? Vi kan ändå fortsätta. För ja. Sverige är ju sämsta börsen. Ja, eh, bland de sämsta. Va? Bland de sämsta. Nu ska jag bara ta fram min lilla fusklapp. Här med men, det jag gillar med den här statistiken det är ju för att då har vi ju förmodligen tagit ut ganska mycket nedsida. Precis. Och på tal om börspsykologi, så upplevs ju... Liksom en sämre period olika. Mm. Lite beroende på mm. vad, vad ens eget landindex Absolut. utvecklas. Alltså, vi tycker att det har varit katastrof men i Norge tycker man väl inte det? Nej, antar jag. De, de lever glada dagar. Ja, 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 visst. Så... Precis, det är liksom eh, energi, det är toppen för ja. dem. Men, och även eh, liksom danska index? Mycket läkemedel. Ja, läkemedel, så livsmedel. Ja, men precis. Nej, men i, i, när jag tittade då på det här och ställde samman, då hade ju Sverige gått ner. Ja, då, då var det 18 Det här är Morningstars ja. landindex som jag tittat på. Och Då var det ju Ungern, Nederländerna och Polen som hade gått sämre. Ja, okay. Sen kommer Sverige. Men det är Ungern ner 25 Nederländerna 19, Polen 19 och Sverige 18. Så att det, det är ju... Nej, men det, det finns inget att vara glad för där, Nej, kan man väl säga. Utan, eh, nej men tufft, ja. verkligen. Ja. Och vet du vilken börs som har gått bäst? Det... När jag tittade på det här, vilket var någon... Nej, nej, var... Norge kanske? Nej. nej, Turkiet. Turkiet? Ja. Av alla länder? Av alla länder. Och det förvånade mig, för det hade jag faktiskt missat lite grann, måste jag känna Att den hade gått så bra, just för att det är så att det vill... Det vi läser om där är ju bara inflation och kris och, och sådär men Det verkar ju vara då en bidragande faktor. Alltså med inflation så verkar det som att många där ser inget alternativ till att behålla värdet på pengarna, än att placera dem på börsen och samtidigt som det har pumpats ut stimulanser. Tina får en helt nytt liksom... Tina lever i Turkiet ja, Genom hög inflation, vi som har pratat om Tina genom ja. låg inflation. Ja, precis. Är där. Börsen kan vara Exakt. svaret på allt. Jo men de har ju, ändå, de har ju liksom låga räntor där Så Tina har flyttat Detsamma. till Turkiet. Ja precis. Ja. Mm. Ja, men det är klart, jag får med, är för mig att det den tvåsiffrig inflationen där. Man ser ja. Ja. Liksom 15-20 ja, procent. Och då är det klart Det är ju det är en bra inflationshedge, alltså stabila kassaflöden. Mm. Sen ska man inte tro att alla börsbolag har stabila kassaflöden. Men de som har det mm. har ofta klarat en inflationsperiod ganska men det, väl. Det är faktiskt en bra sak tycker jag att ja. eh, påminna om i såna här tider. Därför att det, det blir så oroligt och, man kanske, och, och börsen går dåligt och man tänker att man kanske har kanske på, si, på sidan av pengar ja. eller på sparkonto, vilket är liksom det sämsta. Ja. ungefär. Men bolag som kan generera ett nytt kassaflöde, ny mm. vinst givet de nya inflationsförhållandena. Det är det som blir den här bufferten mm. och motståndskraften. Precis. Men då ska det vara bolag som har... Just då ska det ju den vara Återigen, då, man måste vara lite selektiv. och Det är ja. kanske någonting som vi tror är lite ledordet då, framöver. kanske ja. Att man får hitta de här... Och det kommer nog fortsätta att liksom vara det som premieras. helt enkelt Det här stabila, ja. stabila kassaflöden. Osäkerheter som liksom vinst långt fram... Det kanske kommer dröja ja. innan, sånt, innan det kastas pengar efter den typen av bolag igen. Ja, mm. det kommer det nog göra. Mm. Nej, men man, man får bara konstatera att börsen är ner. Det är ett bra liksom, eh, ingångsläge ur ett långsiktigt perspektiv. Ja, men har man förmånen att vara långsiktig, ja. vilket ja. Ju, jag tycker är en förutsättning för liksom, ett bra... Eh, eh, sparande, ja. <laughs> om man ska ha det på börsen. Ja. Ja, men då kan man ju verkligen se möjligheter. Ja. i det här. Och bara Fortsätta månadsspara, mm. liksom diversifierar sig lite mer så att man mm. har ytterligare exponeringar. Mot så man är med när ja. den sker. Ja. Det vet ja. vi inte när, den, när det händer. men när det händer ja. Då vill man, vill man vara där. där. Mm. Nej, så det, det finns eh, liksom anledning att ändå vara lite optimist när man blickar utåt i tiden. Mm. Ja. Mm. Man får blicka långt fram. Det är jäkligt jobbigt nu ja. att logga in och titta ja, det är på sina det. grejer. Det är det. För men, alla. Men, så är det. Mm. Som en snabb avslutningsvis, Nu har vi varit så pessimistiska. här men lite positiva nyheter Vi har släppt lite nya verktyg och grejer på Nordnet. Här I veckan bara har vi släppt Nordnet One. På tal om fondsparande och månadssparande. Där finns det då liksom ett verktyg där man kan få lite mer bredare diversifiering. I, en enda, liksom, i ett sparande. Mm. Och Sen släppte vi Londonbörsen bara för några veckor sen. Mm. Så det, det, är liksom, det händer en del händer roligt saker. också. Ja. Så det fortsätter hända roliga saker. Ja. Det ja. det. gör det. Men, uh... Och saker som underlättar. vilket jag tycker är bra då, Om man är, liksom, vill är få exponering, men inte vet riktigt hur man ska göra. Exakt. Då, är det faktiskt, eh... Då är det här bra verktyg. Sen eh, kan inte vi på Nordnet eh, vi kan inte liksom skruva bort börsnedgången. Och så vidare, utan man får bara leva med att det är tider på börsen. Mm. Men eh, den som långsiktig är långsiktig och har lite tålamod mm. brukar få lite avkastning. Där. Ja, och man ser den först i backspegeln. Så är det. Men eh, Frida, stort tack för att du kom hit till Sparpodden och bjöd på massa klokheter. som alltid. Ja, men Tack själv. Alltid trevligt att vara här. Även du, det är det. Och till er eh, lyssnare, ni vet att vi ses och hörs igen nästa vecka. Ciao! ciao! Hejdå.